Vilken fin presentation. Ja, jag har tänkt mycket på känslor, sa Lena, och känslor och värderingar är ganska tätt sammankopplade, kan man säga. Och jag jobbar nu då mycket ideellt som ordförande för Omställningsnätverket, som är en svensk förening som samordnar omställningsinitiativ i Sverige. Och vi är en del av ett globalt nätverk som heter Transition Network, som jobbar med att stärka lokal resiliens, helt enkelt en gräsrotsrörelse. Och jag har liksom varit på jakt efter vad vi befinner oss i, ett ganska prekärt läge som mänsklig civilisation, inte minst i relation till ekosystemen. Så att jag är liksom ständigt på jakt efter trovärdiga vägar till en omställning där vi faktiskt kan tänka oss ett hälsosamt samspel mellan människor och natur globalt, som vi inte har idag. Och då hamnade jag på det här med värderingar, och det är ju ett väldigt intressant ord, för att vi värderar saker i pengar, men vi har också alla värderingar som individer och som samhällen. Och de där har vi ganska spännande relationer mellan de sakerna, och det är det som jag tänkte prata om nu. Både lite konkret vad, liksom när vi kommunicerar naturens värde, vad har det med pengar och värderingar att göra? Och också lite filosofiskt, liksom vart den här idén om att värdera ekosystemtjänster i pengar, eller själva begreppet ekosystemtjänster, vart leder den egentligen, vart för den oss? Och det här är ju liksom, ja, det är väldigt mycket på tapeten, och det är jättekul att höra att det kommer upp mycket i det här sammanhanget och så. Ja, jag har också skrivit en hel del om ekosystemtjänster. Jag har jobbat på Centrum för tvärvetenskaplig miljöforskning förut på Stockholms universitet, och där var ju, ja, det var det som sen gick in i Stockholm Resilience Center. Så ekosystemtjänster var liksom en stor grej för mig. Och här är ett exempel då från Värmdö där jag bor. Här är vårt kommunalråd, för detta kommunalråd från Miljöpartiet, Malin Åberg Ås, som är jätteglad. Hon har fått mycket pengar och restaurerat en fantastisk sjöäng, och det var en väldigt bra affär. Så 20 miljoner kronor per år kan man få motsvarande ekosystemtjänster för den här sjöängen som kostade 3 miljoner eller något att restaurera. Och jag kan ju se att det är jättebra för Malin, som kämpar emot vind mycket, som man nog gör om man är miljöpartist och vill rädda naturen. Och då kan hon få en sån här fin artikel där det står att det här med att restaurera sjöängen, det var en bra affär. Vi tjänar på det. Jag kommer hävda att det är lite problematisk kommunikation. Och jag tänker mig att det här beror på liksom, hur stor är förändringen som ska till för att vi ska till ett hållbart samhälle? Jag tror att det har, hur vi tänker kring det har väldigt mycket att göra med hur vi kommunicerar, hur mycket vi kommer vilja värdera saker i pengar. Och jag tror att liksom, jag tänker att vi kanske har en ganska likartad bild av det här, att ja, det kan kännas jobbigt att sätta prislappar på naturen, för att vi har kanske en annan relation till naturen, så att vi kanske inte vill sätta en prislapp, lika lite som vi vill sätta en prislapp på människor. Men vi gör det ändå, för att vi har ett mål, och det är att skydda de här ekosystemen. Och om prislappar gör att vi kan göra det, så är vi villiga att göra det. Och någon som visste väldigt mycket om liksom förändringsarbete, det var Margaret Thatcher. Och jag tänker att det hon säger här om sitt arbete, Economics are the method. The object is to change the heart and soul. Det kanske är ganska mycket så vi tänker också. Att vi vill ju få människor att bry sig om naturen och tycka att den är viktig och älska den. Om vi kan göra det genom att visa att den också har ett högt värde i pengar, då är det bra.
liksom. Ni får gärna liksom komma med invändningar eller kommentarer eller så om ni vill. Nu har jag en lite dålig introduktion här, men allt det här som jag tänkte på, det ledde att jag började titta på, eller jag hittade en vad ska man säga, tankespår som kommer från en person på Världsnaturfonden i England, Tom Crompton. Han skrev en rapport om värderingar som han kallar för Common Cause, The Case for Working with Our Cultural Values, där han tittar på socialpsykologisk forskning om hur fungerar värderingar egentligen, och så satte han det i relation till hållbarhetsfrågor, eller som man kallar för bigger than self issues. Och han kom på att de här är ganska kopplade liksom, så att här ser ni lite olika klimatförändring, förändringar, rättigheter för homosexuella, demokrati, fattigdom, barnfattigdom, rasism, förlust av biologisk mångfald och så vidare. Han kom på att det här har väldigt mycket att göra med hur vi värderar saker, hur vi hanterar liksom frågor som är större än oss själva. Och jag tänkte ta, jag brukar göra workshoppar om bara detta på så här 2-3 timmar, så att det blir lite så här drutt, lite snabbt och i relation till just då naturen. Idag finns en organisation som heter Public Interest Research Center i Wales som koordinerar ett internationellt nätverk som heter Common Cause Network som jag jobbar med, och de har gjort en studie av hur kommunicerar olika naturvårdsorganisationer i Storbritannien, och man har analyserat deras kommunikation från ett värderingsperspektiv, och resultatet av det heter Common Cause for Nature. Ni kan hitta den rapporten där bak sen. Och det utgår som sagt från socialpsykologi, och jag är ekolog så att jag fuskar lite här. Men en socialpsykolog som var väldigt tidig med det, han hette Milton Rockich, och han sa att the value concept more than any other should occupy a central position. It's able to unify the apparently diverse interests of all the sciences concerned with human behavior. Så enligt honom, om vi ska förstå mänskligt beteende så måste vi också förstå värderingar. Och vad är då värderingar? Ja, man kan säga att om det här är liksom en väldigt förenklad bild av en människa, så har vi längst ut har vi beteenden. Så det är som det är av oss som manifesterar ut i yttervärlden, som är liksom synligt för andra människor. Så. Och innanför det finns attityder som vi kan ha, inställningar vi kan ha till ganska specifika fenomen, typ andra människor, eller andra människor från andra länder, eller av ett specifikt kön eller så, eller olika mat som ni pratade om förut, eller olika transportsätt eller så. Och längst innerst i oss, där finns värderingarna, och det är som våra liksom en slags principer som vi lever efter om vad vi tycker är önskvärt, viktigt, normalt och så. Vi är ganska sällan medvetna om våra värderingar, men de styr väldigt mycket av det vi tänker och gör. Så att de liksom smittar av sig på attityder och beteenden. Men åtminstone så tror jag KBT-arna kanske också är överens om att vi inte är speciellt rationella, vi människor. Vi tänker ju att vi är rationella varelser som liksom går ut i världen, och så väger vi fördelar och nackdelar, och så agerar vi på grundval av vad vi kommer fram till. Men så är det inte. Vi agerar ganska sällan på grundval av information och fakta. Och det där har ju mycket att göra med att det är liksom för jobbigt. Det finns så mycket information. Vi kan inte i varje val liksom ta in saker och ting och medvetet fundera över vad ska jag göra nu och varför. Det är alldeles för jobbigt. Vi har en autopilot där vi liksom går på vad vi brukar göra, vad vi tycker är viktigt, vad vi ser att andra gör och sådär. Som färgas mycket av våra värderingar. Och det här har ju marknadsförare vetat sedan andra världskriget. De är jätteduktiga på det. Om de ska sälja en bil, inte fast så ger de oss en tabell så här med lastvikt, maxhastighet, bränsleförbrukning, säkerhetsaspekter och så. Nej, de kommunicerar istället med
till mig om den jag tycker att jag är eller vill vara. Och hur den här produkten kan hjälpa mig att bli den jag vill vara. Så det som är viktigt för mig. Liksom. En som byggde på Rockets arbete då, det var Shalom Schwartz, som är israelisk, amerikansk socialpsykolog. Och han funderade över, är det så att man kan liksom tycka att ett oändligt antal saker är viktiga i världen? Eller är vi ganska lika, vi människor? Vad tycker vi är viktigt? Han samlade in väldigt stora enkätundersökningar och analyserade dem. Och kom fram till att nej, men oavsett var man bor i världen så är det ungefär samma saker som vi säger är viktiga. Och han kokade ner det till 58 stycken värderingar. Som är de här. Här är de igen. Syns det här eller? Ja. Jag tänkte att ni skulle ta några minuter och titta på de här och fundera över vilka av de här värderingarna är det som hjälper oss att ta hand om ekosystemen? Vård och skydda naturen. Om vi kan välja 5 stycken här som liksom stödjer den attityden. Ja, självbehärskning. Självbehärskning, min sann. Vad intressant, var hittar du den någonstans? Det var det första ordet jag såg. Vad roligt, vänta här. Ja, något annat? Åtgärda skulder. Ett med naturen. Var det fler som hade den? Ja. Ansvar. Ja. Om naturen? Ja. Ansvarstagande. Rikedom. Rikedom? Hur tänker du då? Det beror på om man lägger i det. Ja, det jag frågar hur man värderar rikedom. Vad är rikedom? Ja, men, aha, okej. Okay. Kan du säga lite mer? Eller har jag då missuppfattat frågan? Nej, men jag tror det. Men, och det beror delvis på att det här är lite dåligt. Det beror på hur man själv värderar rikedom, om det är en värdering som stödjer omsorg om ekosystem. Så, och hur tolkade du den värderingen när du säger rikedom? Utifrån, jag kanske tolkar det utifrån mitt eget perspektiv, men vad som skulle kunna vara rikedom för mig och andra människor. Ja. Ha tillgång till den här naturen. Ja, till exempel. Ja, just det. För att jag frågar för att vi har översatt om den här, jag borde inte visa den här, jag borde visa en annan med andra ord, men den blir rolig när den åker i en projektor, konstigt nog. Och då står det materiell rikedom där. Jaha, mm. Ja, då hade det kanske varit, då kanske jag inte hade valt den. Nej, jag tänkte just det, för att du gör det lite svårt för mig. Men det är ju lite fiffigt, för då kan man ju tänka på trävaruprodukter och svamp och bär och inte vet jag, fisk och vis. Ja just det, fast man får, jag tror att det här är ju baserat på vad liksom den vanliga människan tolkar det som. Och för att vi ska kunna använda materialet så måste vi nog se på det så. Det är svårt om vi definierar om det liksom för att passa naturen. Det här är som den vanliga människans värderingar, annars så får vi lite svårt att jobba med det, tänker jag. Så hade ni några fler? Social rättvisa. Social rättvisa. Jag var inne på en social ordning. Mm. Det här är faktiskt ett experiment och ni gör det inte. Hur tänkte du då? Social ordning? Ja, ja precis. Ja, då fick jag förklara. Precis, och det beror, jag kanske inte riktigt... Jag tänker att social ordning betyder att man har
ett fungerande samhälle. Mm. Jag skulle också kunna ha sagt auktoritet. Mm. Så det är det jag menar med ordning, alltså att man har en struktur som fungerar. Mm. Just det. Och då inser jag att jag måste förklara lite mer. Alltså, hos en individ. Vad är det som gör, vilka värderingar är det som gör att en individ vill visa omsorg om ekosystemen? Är det att den här individen tycker, för det här är inte, det här är värderingar som finns hos individer, så det är inte egenskaper hos samhällen, utan det här är sånt som vi tycker är viktigt, inte sånt som beskriver hur vårt samhälle är. Är ni med? Nej, men att man tycker det är viktigt. Mm. Man tycker det är viktigt med ordning, man kan, tycker det är viktigt med auktoriteter, man lyssnar på sin omgivning. Om någon bestämmer något så är det så. Är det så liksom, fast det kan ju vara åt båda håll förstås. Ja, alltså det låter lite dåligt. Ja, men okej. Okay. Bestämmer. Hade vi några fler? En värld av skönhet. Sen hittade jag lite efter någon sån här, något solidariskt sådär. På något sätt. Att man liksom vill att naturen ska finnas tillgänglig för alla. Men det är lite social rättvisa som jag tänkte på. Ja, ja. Du har ju jämlikhet. Har du där uppe kanske det då? Lagom tänkte jag. Lagom. Mm. Det står det. Det står det. Den har vi nog faktiskt också översatt om. Mm. Vad bra. Någon mer? Så måste fram. Jag måste bara, jag sitter här på hörnet och bara funderar. Ja, funderar vi jobba. Men jag kunde inte låta bli. Alltså, värderingen som stödjer omsorg om ekosystemen. Mm. Då tänker du förändra ett beteende eller vad tänker? Jag tänker att vi har alla en massa värderingar som vi tycker är viktigt eller mindre viktigt. Vad är det folk som visar mycket omsorg om naturen eller som tycker att det är någonting som man borde göra. Vilka värderingar håller de? Vilka värderingar har de som är starka liksom? Ansvarstagande, det har vi det. För jag tänkte så här, pantsystemet, där är det ju liksom pengar in när man pantar. Ja. Alltså om du tänker alltså en hand, men då är det mer en handling, alltså att man. Just jag gör det här bara för att jag vet att jag kan en spänn för en bull. Mm. Är det inte så du tänker, utan det är mer att jag, mitt ansvar, jag klarar inte av när folk kastar skräp. Liksom. Alltså det är så du tänker nu, den där rubriken. Alltså värderingen finns ju med alltid på något sätt. Värderingar styr ditt handlande. När det gäller pantburken så kanske de gör det mindre därför att du får en yttre belöning. Ja. Liksom. Så dina värderingar är inte så inblandade i det valet kanske, utom att du tycker att du vill ha den där yttre belöningen. Mm. Men när du gör någonting där du inte får en tydlig konsekvens som du var inne på, då är det oftast värderingarna som styr. Liksom. Mm. Och så är det ju ofta när det gäller den här de bigger than self issues, skulle jag säga. Det här var en lite konstig bild kanske. Varför ser den ut så här kan man undra. Och det finns jättemycket data i den här bilden av Schwartz. Han upptäckte inte bara att vi delar värderingar i världen, utan han upptäckte också att de befinner sig i ett ganska dynamiskt samspel med varann, de här värderingarna. Så att den här bilden, den visar sannolikheten för att man ska tycka att två värderingar är viktiga samtidigt. Så att om jag till exempel är en person som tycker att lydnad är viktigt, då är det stor sannolikhet för att jag också tycker att det är viktigt med respekt för traditioner och nära dem. Om jag tycker att de är viktiga, då är det ganska liten sannolikhet att jag samtidigt tycker att det är viktigt med nyfikenhet och kreativitet till exempel. Det är ganska intuitivt, eller hur? Samma sak om jag tycker att det är viktigt med en värld av skönhet. Väldigt lustigt ordval alltså, men ja, han har gjort det.
vackert ordval, en värld av skönhet, då är sannolikheten stor att jag också tycker att det är viktigt med att vara ett med naturen och vidsynt. Om jag tycker det är viktigt, då är sannolikheten ganska liten för att jag samtidigt tycker att det är viktigt med social makt och materiell rikedom. Ganska självklart, eller hur? Det som är intressant är att när Schwartz, eller inte Schwartz, men när man frågar då, i det här fallet, det tror jag 65 000 personer som vars data ligger i den här bygden, så bekräftas det. Det verkar vara så vi fungerar. Det är också så att vi alla har alla de här värderingarna bara olika starkt och i olika situationer och olika delar av livet. För att jobba vidare med det här så delade Schwartz in dig i grupper av värderingar. Universalism, välvilja, konformism och tradition, säkerhet, makt, prestation, njutning, stimulering och självständighet. Och i det här common cause-perspektivet som handlar om värderingar och hållbarhet, där har man delat in det ytterligare för att kunna jobba med det i inre värderingar, eller intrinsic, och yttre värderingar, extrinsic. Där de yttre är de här grupperna, prestation och makt, och de inre är självständighet, universalism och välvilja. Varför är det så då, inre och yttre? Jo, det beror på att de inre värderingarna, de kommer mycket inifrån en själv. Så om jag kan agera i enlighet med mina inre värderingar, då mår jag bra, liksom. Då känns det bra. Och det är exempel på sådana kan vara samhörighet med vänner och familj, relationer överhuvudtaget, kontakt med naturen, att acceptera sig själv, social rättvisa och kreativitet. De yttre värderingarna, där kommer just konsekvensen eller belöningen kommer utifrån, från någon annan, från andra människor som bekräftar mig, eller i form av materiella saker. Och det kan vara rikedom, materiell tillfredsställelse, social status och prestige, eller makt och auktoritet. Det visar sig att det finns en väldigt stark korrelation mellan de här värderingsgrupperna och beteenden i hållbar riktning. Så människor som har starka inre värderingar, de har också en tendens att bete sig på ett sätt som är liksom hållbart, både solidariskt och ekologiskt. Så starka inre värderingar är till exempel korrelerade med just hur mycket man plockar upp skräp. Eller hur mycket man går och cyklar eller använder kollektivtrafik. Hur mycket man spar elektricitet. Hur mycket man källsorterar, empatisk man är. Om man är politiskt aktiv. Hur stora fotavtryck man har faktiskt överlag. Hur man röstar och så vidare. Och samma sak gäller attityder. Så starka inre värderingar innebär att man till exempel är mer fredlig, öppnare mot homosexuella och invandrare överhuvudtaget, nivåer av sexism och rasism och fördomar, hur orolig man är över miljöskador, hur mycket man stödjer miljövänlig policy och så vidare och så vidare. Så varje ikon här representerar en vetenskaplig studie av detta fenomen. Så att den här approachen, den innebär egentligen att om vi vill att folk ska bete sig hållbart och ta hand om naturen, då är det viktigaste vi kan göra är att stärka inre värderingar och försvaga de yttre värderingarna. Och vad har nu detta med värdering av ekosystemtjänster att göra? Det ska vi komma till alldeles strax. Jag tänkte bara presentera några fenomen som är också relaterade till värderingar. Det ena är att man kan tänka sig att ja, men vadå, liksom folks värderingar, de formas ju när man är liten av ens familj och så. Det kan man inte, folk är ju som de är, det kan man ju ändå inte påverka.
Och det är till viss del sant. Alltså, vi har våra värderingar med oss sedan barnsben. Men det är också så att värderingar är som muskler faktiskt. När man använder dem så blir de starkare. Och de påverkas varje dag, i varje situation. Och det här kan man experimentera med då om man är psykolog. Då kan man jobba med något som heter priming, där man medvetet påverkar folks värderingar genom att påminna om att de finns. Och jag ska ge några exempel på priming. Så hur är människor i allmänhet? Är de fantastiska som tar hand om varandra och älskar naturen? Ja, det är de ju. Eller är de giriga och bryr sig mest om sig själva? De gör bara sånt som de själva tjänar på. Ja, det kan ju också vara sant, eller hur? Och beroende på liksom vilken av de här beskrivningarna av människor som vi får, så påverkas våra värderingar. Så att om vi tänker på människor som att de tar hand om varandra och älskar naturen, då kommer vi bli påminda om våra inre värderingar. Och tvärtom med den här undre. Och det här har man studerat jättemycket. Och nu kommer vi in på pengar. Och pengar är väldigt intressanta, därför att de har ju liksom det här värdet som är tryckt på dem. Så det värdet finns, men de är också väldigt liksom förknippade med värderingar. Otroligt starkt förknippade med yttre värderingar, faktiskt, pengar. Och det är ju inte något givet, men det råkar vara så. Så här ser ofta liksom vetenskapliga studier av priming, de ser ut så här, att människor konfronteras med ord. Och får tolka orden. Här har man haft en studie där människor har sorterat ord. Antingen ord som är neutrala, cold it outside is, eller ord som är relaterade till pengar, high salary paying. Och sen mätte man olika hjälpbeteenden. Och det kan vara så att någon har gått i trappan och tappat ut en massa böcker. Hur benägen är du att hjälpa till med det? Hur lång tid hjälper du till att ta upp böckerna och så? Och då visar det sig att det finns ett väldigt starkt samband mellan att ha tänkt på pengar eller sorterat ord som var relaterat till pengar och att inte vilja hjälpa någon annan jämfört med den som var neutral då. Man har också bett människor att donera till välgörande ändamål. Och då kunde man tänka sig att om man har tänkt på pengar att man kanske skulle vara benägen att donera pengar, men så är det inte. Så att människor liksom konfronteras på något sätt med pengar, och det kan vara i form av en bild också, helt enkelt. Det gör oss liksom mer konkurrensinriktade, mindre benägna att hjälpa till, mindre solidariska, och mindre tillit och så vidare. Och det här blir intressant därför att det finns också någonting i den här värderingscirkeln som kallas för gungbrädeeffekten eller seesaw-effekt, som har att göra med att när vi stärker värderingar någonstans i den här cirkeln, då kommer värderingarna på andra sidan att bli svagare. Att det är väldigt svårt att samtidigt hålla värderingar som är långt ifrån varandra för starka. Så att om vi till exempel tänker mycket på pengar, då kommer sånt som ligger i det här övre vänstra hörnet, universalism, som är, det är ju de här etniska naturen och visa omsorg om naturen och social rättvisa, det kommer att bli mindre viktigt. Så att när vi ser en sån här bild, så gör det omedelbart att liksom bygga den self-issues blir mindre viktiga för oss och svårare att liksom hantera och ta ansvar för. Så om vi tänker på den här lilla fågens välfärd som någonting viktigt, då aktiveras våra universella värderingar. Om vi tänker på att elefanten här, den har ett litet en prislapp på sig, den är värd någonting i pengar,
då kommer våra maktvärderingar att aktiveras. För det är mest de som är liksom förknippade med pengar. Och det gör att de här universella värderingarna blir mindre viktiga. Om vi får båda de här samtidigt, då blir vi väldigt förvirrade. För att det är hemskt svårt. Liksom. Vi har inte förmågan att samtidigt hålla de här. Och den som ger ett sånt budskap är också ganska inte så trovärdig som avsändare. För att vad vill den här personen egentligen? Vad är viktigt för den egentligen? Hur ska jag tolka det här? Det blir väldigt jobbigt. Och jag har ett bra exempel på det som kommer från valrörelsen. Och ni får väl liksom, om ni tycker att det är jobbigt med partipolitik så får ni överse med det, för det råkar vara sen. Valrörelsen. Och Miljöpartiet, de kommunicerade så här. Det här är ju skitintressant kommunikation tycker jag. Som de har. Vad är viktigast i din plånbok, säger Miljöpartiet. Är det barnet eller är det pengarna? Och här ställer de ju upp en konflikt mellan de här två i den här bilden. Jag tycker det är skitintressant. Och så säger de att bara en av de här kan vara viktigast. Vad är viktigast för dig? Centerpartiet, de vill inte göra det. I alla fall inte Centerpartiet i Stockholm. De säger vi älskar Stockholm och vi älskar klöver. För oss står klöver för både pengar och miljö. Vi anser nämligen att det ena inte utesluter det andra. Att båda är viktigast. Det verkar vi vara ensamma om i politikens lilla värld. Jag tror inte att Centerpartiet är ensamma om att både vilja ha kakan och äta den. Det vill väl alla. Men det här är liksom en väldigt svår kombination som de försöker sälja till mig här. Enligt allt vad vi vet om hur folk fungerar och vad människor tycker är viktigt så är pengar och miljö är liksom i konflikt med varandra när det gäller hur vi tänker på de sakerna. Så att det är svårt att... Han ser lite ut som en begagnad bilhandlarförsäljare där på Ankersjö, och han borde tänka lite på hur han kommunicerar. Så att det här var lite... När det gäller liksom, om vi vill att människor ska, jag tänker på den här sjöängen nu. Om Malin Åberg Ås, hon vill ha pengar till att restaurera en sjöäng, och hon kanske vill ha pengar till att restaurera nästa sjöäng också, eller nästa naturreservat. Då är det väl jättebra för henne att tidningen kommunicerar att det här var lönsamt även i pengar. Om det handlar om att vi ska skifta hur vi ser på världen för att kunna hantera alla de utmaningar som vi står inför. För att det var inte bara den här sjöängen som var intressant, eller hur? Vi har också hela klimatfrågan, hela flyktingfrågan, hela fattigdomsfrågan. Alla de hänger ganska mycket ihop. Om det var det vi ville hantera, då är det inte så strategiskt faktiskt att använda pengar. Och det är varje enskild kommunikation, så ska man åtminstone vara medveten om det, tänker jag. Att det finns en avvägning där som Tom Crompton, han som skrev den här rapporten, han kallar det för att vi ganska ofta så kommunicerar vi på ett sätt som ger collateral damage. Vi skickar ut ett budskap, men vi gör samtidigt människor mindre beredda att agera hållbart på andra områden. Det finns ju mycket exempel på att man har velat sätta en prislapp på naturen. Här är ett av de senaste från i april, tror jag, där Världsnaturfonden har värderat världens hav. De är värda 24 triljoner dollar. Det skulle göra dem till den sjunde största ekonomin i världen. Världens hav är den sjunde största ekonomin. Och liksom, det här sättet att se på naturens värde, det har vunnit väldigt mycket mark på sista tiden. I England där finns det en Natural Capital Committee. Och
just hur de här de organen kommunicerar, det är väldigt fascinerande alltså, för att det genast knäcker man in då ekosystemen i ett ekonomiskt språk. Så ordföranden för den här Natural Capital Committee, han har till exempel sagt att the environment is part of the economy and needs to be properly integrated into it so that growth opportunities will not be missed. Vi måste stoppa in naturen i ekonomin, för att annars kan vi missa tillväxtmöjligheter. Då får man förutsätta att han tänker på ekonomisk tillväxt. Och eftersom vi liksom på samhällsnivå så är ju ekonomisk tillväxt verkligen fortfarande ett överordnat mål. Som är också kopplat då till maktvärderingar. Så att när vi pratar om ekonomisk tillväxt så stimulerar det våra maktvärderingar. Och WWF är långt ifrån ensam om det här. Stockholm Resilience Center, de vill också put the money where the sea is. De säger att nyttan av att rädda Östersjön skulle ge oss en vinst på 1500 miljoner euro per år. Det är jättemycket. Och det här är, alltså om man tittar lite filosofiskt på vad betyder det här att vi sätter en prislapp på naturmiljöer. Alltså en sak är ju att de blir utbytbara. Alltså om de har ett ekonomiskt pris, då blir de utbytbara mot allting annat som har ett ekonomiskt pris. För att det är så vi jobbar med prissättning. Det är därför vi håller på med prissättningen överhuvudtaget. Det förutsätter också att pengar är liksom ett giltigt sätt att värdera ett fenomen som ett hav. Varje gång vi säger så här, världens hav är värda 24 triljoner dollar, då säger vi att det är så kan man värdera någonting som ett hav. Också att det är möjligt att beräkna havens bidrag till mänsklighetens välfärd. Att vi liksom har tillräckligt mycket kunskap för att göra det, för att sätta det här priset. Och kanske till och med att vi kan och bör fatta beslut på grundval av ekonomiska vinster eller förluster som vi kan förutse genom att liksom förstöra ekosystemet eller inte. Och om det är så, då är det så att de kan tjäna mer pengar än det beräknade värdet. Alltså i det här fallet då 24 triljoner dollar. Det är jättemycket pengar. Det är så mycket pengar så att jag förstår inte ens hur mycket pengar det är. Men om vi kan tjäna mer, kanske 30 triljoner dollar, då bör vi göra det. Eftersom det handlar om att vi ska liksom skapa så mycket värde som möjligt i pengar. Det blir väldigt intressant med tanke på att liksom, vad är pengar för någonting? Det här är ju bara en överenskommelse. Det brukade vara så att pengar var liksom backade av guld. Så att jag kunde alltid gå med min papperslapp till Riksbanken och säga jag vill ha lite guld istället. Men så är vi inte längre. Så att den här är ju egentligen, alltså om inte du och jag är överens om att den här är värd 20 kronor, då är den ju bara värd pappret som den är tryckt på. Och det blir ju väldigt svårt då om vi ska liksom värdera ett hav med den här som är en överenskommelse mellan dig och mig. Också att vi kan separera haven från resten av planeten och därför kompensera förluster med intäkter någon annanstans ifrån. Som om den här liksom havsdelen av beräkningen var en rad i ett Excel-sheet. Lite utbytbarheten då. Och sist men inte minst då, att beslut om havens välfärd bör göras baserat på deras bidrag till människor eller till världsekonomin till och med. Att haven själva och alla de mer mänskliga varelser som bor där inte har något egen värde egentligen. För att värdet är ju beräknat på tjänsterna som är till oss. Så ett väldigt antropocentriskt sätt att se på det. Ja, det här kanske är väldigt provocerande, jag vet inte, men eller provocerande. Så om man mäter rätt så kan man ju se det som att ju mer liksom världsekonomin har växt, desto mer har ekosystemen krympt.
under min livstid har till exempel hälften av alla vilda djur i världen försvunnit. Men vi har blivit väldigt mycket rikare i pengar. Så att om man tänker att vi har ett system idag som liksom knaprar i sig ekosystem och gör det till ekonomi, då blir det liksom ett sätt att bara förstärka det tänkandet, tänker jag. Genom att man istället vill stoppa in naturen i ekonomin. Så att, så varför ska vi rädda naturen egentligen? Varför ska vi rädda naturen? Jag tror att vi vill bevara naturen för att den är en del av oss. Liksom. För att vi älskar den. Vi älskar de här skogarna och älvarna och haven. Vi tycker ju mycket om dem. Vi vill ha dem. Och vi vill ha dem nära. Vi vill ha de gröna kilarna nära också. Och när vi sätter en prislapp på dem, då ger vi liksom kamrén i oss som bor här också. Då kan den kamrén få tillstånd. Eller kamrén ger liksom tillstånd till älskaren. Att det är okej, vi kan göra, vi kan rädda Östersjön för att vi tjänar på det också. Men det är liksom lite grann en återvändsgränd, tror jag. Jag tror att omställningen behöver gå djupare än så. Den behöver, istället för att se liksom naturen som någonting där, som levererar tjänster till oss som är här, så behöver vi se att det finns en integrerad helhet här som vi ingår i, som vi vill delta i. Och det kanske är det som vi behöver öva oss på att kommunicera, och jag tror verkligen att vi behöver öva oss på det. Och slutsatserna då från Common Cause for Nature, de är ungefär så här, att när vi kommunicerar, då ska vi försöka visa hur fantastisk naturen är. Dela upplevelser i naturen. Inte bara tala om naturen och ekosystemen, utan också tala om människor, samhälle, gemenskap och förståelse också. Och det har att göra med liksom, det dynamiska samspelet mellan värderingar. Så att om vi kommunicerar att fred på jorden är jätteviktigt, eftersom den är en så tydlig universell värdering, då kommer också värderingar som har att göra med att ta hand om naturen att stimuleras. Och samma sak med att uppmuntra till kreativitet och handling, därför att det är då självständighetsvärderingar som också är en del av de här inre. Vi ska undvika att betona budskap om hot och förlust. Vi ska undvika att tilltala värderingar om makt, prestation och pengar. Och vi ska undvika att motivera med hjälp av motstående värderingar. Så att havet är vackert och fantastiskt, och vi kan tjäna pengar om vi är rädda. Det är liksom svårt. Och det finns jättemycket mer och mer ingående att läsa om det här i den lilla boken där borta. Nu har jag använt min tid.